fan vad den bilen låter. Ja. Det är ju bara här. Vi kan ju typ stanna här och hoppa ut och save den. Save BTR40. Fan vad det smäller om den. Ja, den glider ju in i ett jävla träd! Måste man byta vapen? Aha! Va? Sen är det bara 900 meter till en annan grej jag har markerat ut. En outpost till vänster. Här står en jävla bil. Som verkar vara jävligt hel. Nej, ah, inte riktigt hel. Verkar inte vara någon i alla fall. Det ser helt jävla hel ut alltså. Ja, men det är... Den är inte riktigt hel. Folk går hitta något ställe här och... En gran nära bilen och så loggar man ut där. Eller ja, det är ju fan mera där nere. Ja... Så det kan inte vara något här. Nej, det är ingenting. Ja. Den springer mot bilen igen. Nu är det väl inte säkert någon kan ta den jävla pissbilen för att den har glidit in i ett jävla träd så den börjar brinna och så dör man. Så det ser vi in gjorde. Flyger upp i luften och sprängs. Ja. Var fan är den då? Så jävla bra kamouflerat blev den. Ja du. Ser du mig? Nej. Nej. Nej, jag ser den då inte. Jag har gömt den för bra. Stolt. Vi kommer komma dit så kommer vi dö fucking deer mode. Behöver inte gå fram helt. Vi lägger oss och säger om vi säger något. Ja, det är sant. Bara lägga och chilla. Ta ett glas cola. Leva livet. För nu är vi ju nipp igen. Nej. Jo. Nu är vi. Vi är ju fucking awesome guys. Ja. Nähä. Jag tycker vi är ganska duktiga, ja. Jag sänkte av vannen. Ninjas in pyjamas. Härifrån ser man ju skiten för fan. Ja, ser du det. Vi kommer lite längre fram. Är det en... Det är en stenmur här framme, där ska jag lägga mig. Eller typ i det här trädet om det går att se. Nej, det där trädet ska jag lägga mig. Fan, det syns inte om det är större berg som jag såg över. Mm. Det här tror jag kan bli bra. Har du svarta kläder på dig? Nej. Det står ju en snubbe då. Jaha. Take him down. Han loggade in just tror jag. Skjut han då? Skjut han, jag tror inte han är död.
Ja, no, recall. Alltså ofta han loggar in här helt öppet. Han är DMR. Åh! Får du ha den? Oj. Jag tar hans väska. Jag har den. Fan är du? Ge mig en clue är det jag har. Jaha, ja men, jaha. Yes. Ja, vars fan är du? Herregud. Var det lugnt? Går inte att se det. Ja, men det är så jävla kul att man går inte att se någon i de här jävla kläderna. Alltså, vad fan? Borde du fan se mig nu? Nej, det är ju det jag inte gör. Jag vet ju inte hur långt du hann sticka iväg. Ja, då är det fan inte långt. Jag är framme vid stenmuren som var rakt framför oss. Det finns två. Där är du, nu ser jag dig. Stanna bara vart du är. Nej, han ska ligga här framme, här ligger han. Det är zombies där framme, så någon är där. Vad hade han för väska då? Han hade en kökbackpack. Mm. Nice. Men nu plocka på mig det där vapnet, så. Och så sen går jag in här. Hans. Va? Ja. På med det med. Ja, du. Du flippade ur direkt. Fickan. Han sprang emot oss. Håll. Fy fan, då åt jag vapnet där. Alltså. Suger det. Mercenary clothing. Jag vet inte om det var hans van nere i stället att loota. Nu har jag den här bodden. Det fanns sex baracker där. Jag vill backa bak i något bättre. Skydd. Jag försöker kolla efter hans kropp och hoppas att han har jävla DMR eller något. Ja, jag kan ju gå och lägga mig här, ta lite bättre cover, då kan jag covera dig. Du bara chilla några sekunder. Ja, det är med SR25, vad fan är den för skott? Hade han det med mag? Ja. Jag måste ha honom också. Han hade ett. Ja, härifrån såg inte jag ett skit. Alltså herregud vad dåligt. Och det här ligger så jävla öppet. Och så reser sig idioten. Då ska vi campa och vänta till det kommer nu då. Ja, alltså jag hade ju velat hitta en bra position, men det här var ju fan ingen bra position alltså. Mm.
Här kan jag sitta. Jag vet inte hur bra jag syns här, men inte så jävla bra i alla fall. Tillbakifrån. Är du på väg dit ner eller? Nej. Du bara springer lite längre fram. Det är inga zombies nere nu i alla fall. Ja. Ja, nej, jag springer väl ner dit. Nej. Jävla mig. Ja, jag ska försöka. Jag hade bara velat hitta något bättre skydd, alltså det där var inte bra. Säga det där igen. Det kommer någon bakom mig, här kommer de se mig. Det är inte jag där inne längre. Det var ju inte positivt. Men nu kanske jag lägger mig på andra sidan sen då. Ja. Försöker se, hitta åt dig, men det var ju inte. Varför är man går in? Inte någon i. Är det där, tror jag? Är det på vänster sida? Ja, där. Jag är inne nu. Nu ser jag dig. Ja, där gick du in. Jag ser inte basen. Frågan om jag kan lägga mig i de där träden. De ser ganska täta ut. En MG3 med hur mycket mark som helst. Okej. Okay. Men jag kan fälla ner dem där och de där. Och så vill jag även fälla ner dem där. Här ligger check backpack. Ja. Det är i alla fall lite bättre. Jag antar att du är inne i barackerna. Någon av barackerna typ. Jag försöker bara ligga och kolla så att jag inte ser någon ovanför. Just det, det är ingen searing på den här bössan. Det är ju typ det vanliga M4, AKs. Ja. SVK. Den är ganska farlig, den bössan. Ah. Jävla mitt knä. Eller tänkte jag rätt? KSV. Det är en röd sniper. Är det sån där med rund jävla... Det är den där jag hade igår. Den är långa jävla sniper. Jaha, jo den är väl farlig, men jag tänkte inte på rätt grej. Och nu reste sig den där jävla skogen framför mig. Det bästa är att sitter upp hukad.
Alltså den movement sen då. Nej. Jag försöker scouta hela kullen uppåt. Jag har ju ingen koll bakom mig, men jag håller på att titta nu så att än så länge ser det ganska lugnt ut om du vill lämna. Oh, herregud, vilken skillnad där på temperaturen nu. Oh my god, snart 80 grader. Åh, oh, vad härligt. Jag måste tabba ut och ändra mina fläktar så att de går konstant på högre hastighet, tror jag. Är du på väg att lämna eller? Jag är på baksidan. Ja, jag säger det. Du springer uppåt. Ja. Jag kan lägga mig här borta så ska vi ta båda stunden. Då kan du kolla mot mig. Se om du hittar mig. Jag ska snabbt ta bur och ändra fläktarna. Sitter du upp? Ja. Varså, är du vid den där stenmuren eller har du kutat ännu högre upp? Nej, jag ligger vid stenmuren. Jag ser det, sitter vid en buske. Ja. Sitter du mitt emellan två buskar eller? Ja. De som är längst ut typ. Ja, sen är det trä. Ja, fan. Träd. Ja, där uppe kanske du sitter. Jag ser inte dig, men ett stort träd. Ett stort rött träd bredvid. Ja. Du syns då inte härifrån, för jag ser inte dig. Det är bra.